Världen är full av kunskap och talang. Flipper är en global plattform för att köpa och sälja tjänster via videosamtal, telefon och chatt. Läxhjälp, gitarrlektioner eller ett snabbt råd från en jurist. Flipper är öppet för alla tjänster som kan levereras digitalt i realtid, oavsett om de levereras av företag eller privatpersoner. Med Flippers smarta sök hittar köpare och säljare enkelt varandra via taggar, att swipa eller helt enkelt genom att söka på ämne. Du som säljare bestämmer själv ditt minutpris eller sessionspris och du som köpare kan välja tjänst utifrån prisnivå, kunskapsnivå och användaromdömen. Med Flippers integrerade betalförmedling får säljare betalt för den levererade tjänsten i lokal valuta utan att säljare och köpare behöver dela kreditkortsuppgifter eller bankkontoinformation. Tryggt och bekvämt. Världen är full av kunskap och talang. Med Flipper är den inte längre bort än mobilen. Ladda ner appen idag och kom igång. Helt kostnadsfritt.